Vad gör de där kommunhuset? Kommunen. Det är alla vi som bor här i Sorsele kommun. Kommunen är ansvarig för en stor del av samhällsservice, till exempel skola, omsorg, vägar, bostäder och sopor. Kommunen är skyldig att ha vissa verksamheter enligt lag, till exempel räddningstjänst. Andra verksamheter är frivilliga och beslutas av lokalpolitikerna, till exempel fritid, kultur, energi, sysselsättning och näringsliv.